Hej, jag heter Marcus och nu ska jag visa hur man bygger en riktigt bra fågelholk. Det är framförallt tre saker som du behöver tänka på när du ska bygga en bra holk. För det första, virket. Det måste vara obehandlat, ingen impregnering eller sånt, och gärna en grov bräda med massa stickor och grejer, för det gillar fåglarna. Nummer två, det är storleken på ingångshålet i holken. För det beror lite på vilken sorts fågel du vill ska flytta in. Och exakt vilken storlek det ska vara på hålet, det kan du titta på Naturskyddsföreningens hemsida. Sök på fågelholk. Nummer tre, det är avståndet mellan ingångshålet på holken och botten på holken. Det behöver vara minst 20 cm, gärna mer. Och det beror på att det är säkrare för fågelungarna. För att om det är ganska djupt här, då kan inga rovdjur sticka in tassen och sno åt sig ungarna. Så det är viktigt att tänka på. Det du behöver för att bygga en holk, som du i princip måste ha, det är någon slags såg. Fogsvans eller japansåg, spelar roll. Penna. Något att rita och mäta med. Hammare. Och någon slags spik. Sen kan man ha en borrmaskin, om man har tillgång till det, för att borra hålet med. Med ett bra borrstål här. Sen kan det också vara jättebra att ha en hovtång. Inte om man gör misstag, utan när man gör misstag och spikar lite snett. Det är jättelätt och bra att dra upp spikar med. Och sen kan det vara bra att ha sandpapper eller kanske en fil. Så att det inte är så stickigt på utsidan. Och kanske ingångshålet kan man fixa till lite. Och sen viktigast av allt. Kaffe. Här emellan då, ner till botten, måste det vara minst 20 cm. Och om det nu inte skulle bli perfekt raka sågsnitt, så gör inte det någonting. Det brukar gå att lösa. Och fåglarna bryr sig ärligt talat inte riktigt om hur tät eller hur bra fågelholken är på det sättet. Det viktigaste är att det blir en holk. Tänk på det. Vi vill gärna ha ett tak. Och det får gärna vara ganska långt, alltså så här löjligt långt, så att det sticker ut verkligen från holken. Därför att det gör också att fåglarna är mer skyddade in i sin holk. Mot ekorrar och andra farliga rovdjur som kan komma och vilja störa. Okej, framsida, sida, sida, baksida, tak. Framsidan saknar något. Ingångshål. Man kan göra det på flera sätt. Har man en borr, då är det ju naturligtvis jättelätt. Det blir ju runt och bra på en gång. Har man inte en borr med perfekt diameter, då kan man göra så här istället. Framsidan. Och så bara sågar av. Sådär. Ett hörn. Då blir det också ett ingångshål. Ja, men det är inte runt. Nej, och det bryr sig inte fåglarna om. Om man nu har en borr, borra i brädbiten tills den här spetsen tittar ut på undersidan. Sen tar man ur borren och vänder på hela brädan och siktar in sig i det lilla hålet med den här. Och så borrar man från båda håll. Då blir det inte lika mycket sprickor i trät. Så tjusigt så. Okej. Problemet när man spikar, som det alltid blir, det är att man saknar händer. Vi har ju bara två händer. Det är jättedåligt av evolutionen, tycker jag. Vi borde ha minst fyra plus en svans. Man får vara lite smart istället. Vi förspikar lite när den här ligger ner. Och då är det mycket lättare att göra steg två. Att spika ner dem i brädan under. Det var en spricka där. Vilken tur att vi har hovtång då. Så måste vi fixa en botten. Och det enklaste sättet, tycker jag, det är helt enkelt att göra så här. Man tar en bit som är över. Så ställer man holken på, helt enkelt. Och det här är ju en rektangel. Och det här är en rektangel. Så man kan använda sig av något av hörnen. Och slipper man såga så mycket. Och så i med pennan. Rita konturerna. Ta-ta! Där har vi den. Färdig. Sen kan man ju naturligtvis göra de här holkarna mycket finare. Var mycket noggrannare än vad jag är nu. Man kan måla holken. Man kan göra den så att den passar en specifik fågelart. Vill du veta mer om vilka arter som vill ha precis vilka holkar, och då ska du gå in på naturskyddsföreningen.se.